vill inte gå till skolan. Jag mår inte bra. Jag har feber också. Jag vill inte. Sture, vakna. Var var du igår kväll? Var jag var? Vad ser det ut som jag var? Jag jobbar här säkert 3 timmar. Efter det vi skulle ha sett. Du kan inte ha det på detta viset, Sture. Du får ju låta någon annan ta ansvar någon gång. Ja, du får lita på dina medarbetare. Lita på mina medarbetare? Men jag kan lita på det att de gör om samma misstag gång efter gång efter gång. Det är inte sant. Nej, det visst. Millan till exempel, hon har skällt ut samma kund 3 gånger för han äter fel sorts mat. Ja, Rasmus, han har dreglat som över samma tjej så hon har börjat att mögla. Och Larry, han har tagit med sig alla bodybuilding-tidningar hem. Någon du har glömt, någon som inte har gjort om samma misstag? Edvin? Edvin gör aldrig om samma misstag, han gör alltid nya. Värre och värre. Igår till exempel, då välte han 116 kilo mjöl över en grupp pensionärer. Så ser han ut som mumien vaknar gånger 23. Men du, är det inte någon du har glömt som kunde få chansen nu till exempel när grillsäsongen står för dörra? Det var bra att du nämnde grillkampanjen för... Ja, du borde ge det till någon som är påhittig och kreativ. Påhittig och kreativ? Mm. Varför skulle någon sån jobba här? Nej, jag har redan... Ja, kan göra det. Du? Du? Ja, ja, Sture. Kvinnan som har stått vid din sida nu i 7 års tid som du har lovat att hon någon gång ska få visa vad hon kan. Du? Ja. Jag har fått en bra idé. Vet du vad jag ska använda till grillkampanjen? Grillkorv! Intelligent! Edvin! Ja! Vad fan det är, vi ska försöka sälja. Ja! Va? Edvin! Ja, han. Då, vad var det du sa nu, Sture? Han fick inte dricka tändvätska. Nej, nej. Ja, så fick han inte äta grillkorven. Ja, då. Jag har bara en fråga till innan jag börjar. Som är? Vad är en grillkampanj? En, 2, 3, 4, 6, 7. Ja, nu. Va? Ja, och Bernt och Nisse räknar till 22 och sa en gång. Ola tid, förstår jag. Nej då. Det tog bara ett par timmar. Tessin! Menar du nu? Ja, det är idiot! Jag menar nu! Det är för sent. Om jag säger nu, nu, så är det nu. Det redan ett nyss nu. Nu! Är det nu? Men nu är det nu ett nyss. Ja, det blir lite för krångligt för det, Sture. Hur kunde du ge grillkampanjen till Edvin? Han är inte påhettig för 5 öre. Säg inte det, han är en jävel på att gömma sprit. Sture? Jo, men Evi, du förstår du. Du är ju min sekreterare. Det är ju ett heltidsjobb, förstår du? Ja. Vad gör du? Arkiverar! Vad är det? Sture! Vad har han gjort nu då? Inget! Ja, men Evi, en gubbe i hans ålder orkar bara en gång om året. Det är så jag menar. Nej, jag trodde att jag skulle få göra grillkampanjen, va? Mm. Hade en jättebra idé efter detta kortet, se? Se? Mm. Det lilla tältet där med hålet i duken lagar vi med pakettejp. Och pinnen där med plastfasen på, det hade vi som svenska flagga. Och grillen, eller ja, en liten hög med blöta pinnar. Det brann inte så bra, men det är fint. Och det är jättefint. Ja. Är inte det Stures bak som syns i tältöppningen där?
Hur vet du det? Ett riktigt arsle känner man igen överallt. Ja, verkligen. Ja, det var vår första semester ihop. Ja, jag tänkte jag skulle gjort en utställning efter kortet. Men vet ni vem som fick kampanjen? Inte Edvin, va? Nej! Ja, men det är inte möjligt. Inte efter den där mjölkkampanjen han gjorde när han släppade in en ko i affären. Som inte ens var en ko utan en kåt liten tjur. Han var mysig. Mina damer och herrar, Dolkens livssvar på Brad Pitt. Rasmus Pitt. Mina damer och herrar, tjejernas nattfantasi nummer 1, Rasmus. Jag vet, efter månader av skit från idioter till blinda tjejer så har jag äntligen hittat min drömtjej. Vad bra. En 4-åring på 3-hjuling eller? Iglo. Klassens snyggaste tjej eller? Ännu bättre, den mest lättillgängliga. I hennes sovrum gäller parkering i max 10 minuter. Första kärleken. Ja, jag minns när jag blev av med min oskuld. Ja, vi hade varit på bio och så gick vi hem till henne på en kopp te. Henne, alltså nu... Jag tror inte du att du gillar tjejer. Nej, men det var där jag träffade hennes bror. Hallå, era galager. Är det här i sätter och fisen? Rasmus ska äntligen bli man. Åh, fan. Ska han opereras? Evi... Vet du hur en farligt luktar avgaser och gamla räkskal? Andas i en påse. Ja, det är till grillkampanjen. Du måste följa med och titta. Ja, det är nästan smartare än när jag sålde kattmat som pensionärsgodis. Tänk att Rasmus ska operera. Det är viset han skulle bli man, Edvin. Ja, då förstår jag. Han ska bränna brännvin själv. Ja, det är inte för han har gjort det som blir en riktig man. Vad är detta? Det är en exakt kopia om rastplats mellan Frillesås och Vidge. Och vill du ha tuggummi så finns det gratis toy här. Tuggummi? Det är ju en baklucka. Ja, till en Toyota. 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 Japan tuggummi. Edvin, detta tror du ska få kunderna till att tänka på grilla. Ja. Du har ju inte ens någon grill. Där har jag ju en grill. Det är ju en soptunna. Ja, det är bara att slänga i korv och bensin och tända på. Men Edvin, här måste ju finnas någonting i utställningen som får folk till att tänka på en grillfest. Ja, det finns ju brännvin. Nej, du kan inte ha brännvin i utställningen. Jo då. Men, vad är det? Ja, det är nästan riktig hånskit. Nästan riktig? Ja, det är en koskit. De är hårdare bara, men det ser du inte. Edvin, jag skulle göra detta mycket bättre. Du är ju fruntimmer. De vet inte hur en grillar. Men Bertelsson säger att fruntimmer ska stå på gräsmatta i baddräkt och titta på. Jag vet precis hur den ska göra, vet jag. Vad i 16 stinkande siltoner är det här? Bra, va? Bra? Bra? Ja, så går det, Sture. Aj, inte så dom. Ja, fin soptunna. Ja, det är grillen. Ja, det är väl snygg baklucka. Ja, Toyota. Ja. Och vad bra att du har tagit ut alla korvarna och lagt dem lösa överallt. Ja. Och vad trevligt med koskit. Ja. Koskit! Det var det absolut bästa jag har sett. Gör om hela skiten till imorgon. Annars så ska jag tvinga dig att äta grillkål till du skiter diamanter. Och med koskit som efterrätt. Ja.
då, då får jag alla ordna en riktig hundskit då. Ja, du vill bli tur att jobba i natt. Ja. Mm. Nej, fan, det går inte. Jag ska ju till Bernt och hämta 5 liter hem... Hembädda gardiner, eller? Ja. Vi ska ha lite fest. Ja, ja. Bernt kom ut och dricka upp alltihop själv. Alla de hemvävde gardinerna? Ja, han är fakir liksom. Ja. Så han äter glödlampor och hemvävda gardiner. Och ost. Du, låt du med fixa kampanjen, Edvin. Du? Tänk på Bernt och gardinerna. Vilka gardiner? Gardiner. Ja. Ja, det är perfekt. Hoppas du kommer snart. Sa de? Vem fan tältar när den grillar? Tält ska han ha på midsommarafton spy. Och man, Edvin, vilken underbar dag. Men vad är detta? Är inte detta lite konstigt? Lite konstigt? Det är fruktansvärt konstigt att du har lyckats göra något bra. Tycker du det är bra? Utan brännvin? Ja, visst. Jag menar, hade någon annan gjort det så hade det ju varit fantastiskt. Men att du har gjort det, det är ju ett stort mirakel. Ja, men vad är det så här, Sture? Fantastiskt, Evi? Tycker du? Vilken känsla för detaljer. Vilken känsla för vad kunderna vill ha. Vad var det jag sa? Alltså, jag trodde aldrig att Edvin skulle kunna lyckas med det här. Tack, Sture. Jag är så glad att... Edvin? Blir man inte förvånad? Alltså, jag ångrar inte ett ögonblick att jag kan ha chansen. Nej, men vänta. Det är jag som har gjort detta. Inte Edvin. Jag trodde faktiskt du skulle känna igen tältet. Detta är för jävligt, Edvin. Här har Edvin sletet hela natten för att komma på något. Ansträngt sin klena lilla hjärna för att komma på något bra. Som då han stolt visar upp för mig. Då kommer du. Som en kraxande skata. Det är jag som har gjort det. Det är jag som har gjort det. Nej! Och den satt som ett yxhugg i en rotten staketstolpe. Ja, den var... Det var krut i de hemvävde gardiner. Mm. Ah. Och så. Tänk nu ska lille Rasmus börja bränna skärmen. Och bara han gillar med V. Fan var det brann den gången. Ja, fast det är klart. Det var ju ett gammalt uthus och en gammal traktor. Men fyller på det, ja. De sa det var Bernts kusins fel att det brann. Bernts kusin? Det är ju för fan jag. Undrar hur det gick för Rasmus igår, va? Ja, jag har inte sett han. Vi kanske borde ringa sjukhuset. Ja, just det. Till avdelningen för förlorade oskulder. Ja. Grattis, Rasmus! Bra! Lägg yeah! av! Va? Ni har säkert något bättre för er än att lyssna på vad som hände med mig igår kväll. Nej, kom igen! Så sagt, jag blir inte en riktig man innan han har gjort det. Ja, var du i källaren eller? I uthuset är det bästa. Men då känns inte lukta. Det ska vara fint första gången. Ja, fint? Det har för fan ingen betydelse. Bara det rinner bra. Det här är, lite personligt en sån här grej. Och man vill kanske ha det för sig själv och inte sprida i lunchrummet. Jo, välkommen. Vadå? Ja, sket dig själv. Fick du inte upp trycket? Men yes, Edvin. Det funkar inte alls. Då blir det aldrig någon riktig kar och det. Jag går det inte.
låter första gången så går det aldrig. Lyssna inte på han, det gör ju aldrig annars. Nej. Men den här gången har han faktiskt rätt. Ida. Jag misslyckades fast jag hade ett säkert kort. Men... Vad glor du på? Helt förstörd. Ja, och Bernt, vi lyckas i alla fall första gången. Du och Bernt. Du och Bernt? Ja, fast vi fick hålla på ett par dygn innan det kom. Jo, men när det väl kom så slutade det nästan aldrig rinna. Vi fick ut 6 liter. På en dunkmäsk. Borde ha förstått att det var det du pratade om hela tiden. Edvin! Den svalsiga skiten sitt avskyvärda åtta! Var är han? Edvin, kom ut! Din länghals, din orm, din förbannade... Dynghög! Dynghög! Avstäcker nog in det mesta. Vad har han gjort? Inte för att det krävs en anledning att kalla honom as, men vad... Han har sagt till Sture att det är han som har gjort tältplatsen till grillkampanjen. Nej. Va? Gjorde du det? Nej, jag tackar bara Sture när han berömde mig. Sture, Edvin har något som han vill tala om. Ja, men innan du gör det så måste jag ändå än en gång gratulera dig för grillkampanjen. Ja, det kommer att bli en fruktansvärd succé, Edvin. Ja, vem vet. En dag så kanske du tar över efter mig. Ja, jag har alltid känt mig som en son, det där Sture. I och för sig lite konstigt eftersom du är äldre än jag. Ja, en äldre son, då kanske. Kom igen, Edvin. Ja, det var... En äldre son, det var rätt roligt. Edvin, ja. Vet du vad man kan göra med ett lysrör? Jo, det kan den köra upp i... Det var Evi som gjorde grillkampanjen med tältet och alltihop. Förlåt mig, Sture. Förlåt mig, Evi. Bra försök, Edvin. Alltså, tänk att du är en sån gentleman. Va? Tror du honom inte? Självklart inte. Edvin har ju aldrig erkänt något, eller hur? Det vet du, Edvin. Det vet du, Evi. Jag har inte ord för detta. Så detta får ersätta dem. Ja, tänk. Det var fint av dig, Edvin, att försöka ge henne ära. Ja, tack ska du ha, Sture. Ja, oj. Vad vill du? Sture, du har ju sagt att om vi har... problem och sånt, så kan vi komma till dig. Ja, det var mitt livs misstag. Jag hade alltså århundradets absolut säkraste kort. Men så ballar jag ur. Är det något fel på mig? Nej, absolut inte, Rasmus. Jag ska försöka förklara för dig hur det ligger till, förstår du? Du förstår, om man har sex men någon som man älskar, då kan det vara fullständigt underbart. Men om man har sex med någon som man inte älskar, då är det jävligt skönt. Vad du ska tänka på, det är viktigt att du hittar rätt. Alltså tjej. Ja, men jag tror att det här är rätt tjej. Jag är i alla fall med tanke på hennes rykte. Alltså? Ja, berätta allt från början. Utelämna inget. Ja, okej. Jag tog på mig min vita skjorta med blåa ränder. Nej, inte ännu från början. Du kan bara berätta när du kände hur handsveten började droppa liksom, va? Ja, jag tog på mig min vita skjorta med blåa ränder. Rasmus! Okej, så här var det.
Vi var i hennes rum. Mm. Och hennes morsa var i köket och gjorde rabarberpaj. Hennes farsa var i rummet bredvid och spelade bowling. Och hennes bror sov i sängen ovanför. Och hennes systrar sov i sängen bredvid. Hennes hundar spelade... Nej, det var farsan som spelade bowling. De fångade frisbee som hennes kusin kastade. Rasmus, sätt dig här. Du ska få ett gott råd av mig. Försök att bli ensam med tjejen. Det gjorde jag med, vi vet. Funkar skitbra. Ja, visst. Vi gick ut på våren. Boklövet hade slagit ut. Ja, jag minns det som det var i morse. Ja, du vet. Det lilla tältet. Med hålet i tältduken. Och plastkasseflaggan och grillen. Herregud. Tältet. Hålet. Det är ju evigt. Okej, Rasmus, jag har fått egna kärleksproblem. Vi får ta det här om blommor och humlor sen. Jag tror att du har rätt, alltså. Jag tror vi borde vara för oss själva lite. Just det. Ja, så kan jag låna nycklarna till din lägenhet. Stick! Evig. Jag måste få prata med dig. Skriv ett brev istället, va? Snälla, Evi. Jag begrep ju att Edvin aldrig skulle kunna ha gjort det här. Om han inte hade stått gömd bakom trädet den där natten. Och jag menar, det skulle han ju inte kunna ha gjort eftersom vi kände ju honom inte då. Men hade han ändå gjort det så... Ja, då hade han ju inte varit nykter nog för att komma ihåg det. Du svamlar, du. Ja, lite. Men Evi, jag vet ju att du är duktig. Men jag trodde aldrig att du var så här duktig. Jag fattar inte hur du kunde glömma den gången. Det var bara för att du glömde det viktigaste. Karlsson. Jag glömde kort. Som vanligt. Kan du förlåta mig, Evi? Är du det? Det blir inte lätt. Nej, det krävs något riktigt särskilt för det, du. Det kan vi la ordna. Jo. Nej, jag fan. Varför inte då? Det kommer kännas som första gången. Ja, då lär det gå undan. Kan inte en man och hans kvinna få vara i fred någonstans?